vi är 5 minuter sena. Vi ber om ursäkt för det. Det var Peter Wettergren som han kom igång och pratade teori, så kan han aldrig sluta. Så därför vi blev lite sena. Men... lite grann innan vi drar igång. Det är jätteroligt med match imorgon. Gå in ett nytt kapitel som ska skrivas, det här VM-kvalet. Så det ska bli... Det är väldigt inspirerande och roligt. Vi har haft 2 bra träningar där vi har kunnat gå igenom grunderna i vårt försvarsspel och anfallsspel på ett bra sätt. Och som vanligt alltid imponerade av våra spelare, hur fokuserade de är i det vi gör. Så att det har varit 2 jättebra träningar så här långt. Också positivt att vi har fått besked på, vi gjorde ju tester igår. Ni som inte har gjort de här pillarpinnen i näsan ska vara glada, för jag tycker väldigt illa om det. Men vi gjorde igår och samtliga negativa också positivt. Så att när det gäller måndagens match så är vi 26 spelare uttagna. 3 kommer inte vara med i truppen. Andreas Granqvist, som jag har förklarat tidigare, hans roll och funktion på det här, den här samlingen. Dessutom Marcus Berg, som inte har kommit i kapp fullt här med den skadan han har haft de senaste veckorna. Och sen Joakim Nilsson, utifrån perspektivet att vi är ju oftast, om vi har någon över, så är det en mittback. Man byter ju sällan mittbacken, så därför är det Joakim. Annars har han gjort det bra, så det är inte på grund av något annat. Jag kan också säga då, när ni kommer att se laget imorgon, att jag pratade redan presskonferensen här förra veckan om många landslag, när man spelar så tätt som man gör, spelarna kommer ju in och är, många är ganska möra och slitna från olika förhållanden. Jag har spelat ganska många matcher, så många landslag väljer att rotera en del mellan matcherna. Vi har inte gjort så där jättemycket tidigare, men som jag sa då redan presskonferens förra veckan, när jag ser den här truppen och spelarna nu, så ger det mig möjlighet att kanske laborera på ett annat sätt. Att inte köra 2 väldigt lika starter, utan kanske redan på förhand har bestämt mig för några ändringar mellan matcherna. För att ha det piggaste laget på planen och utnyttja hela helheten i truppen på bästa sätt. Men det får ni reda, får ni se imorgon hur det här svamlandet som jag håller på med nu, hur det ser ut i, konkret i verkligheten. Ja, då har en liten inledning. Tackar vi för det. Då öppnar vi upp för frågor. Vi börjar med Olof. Sett till Marcus Bergs skada och att han inte spelat match på 4 veckor, hur resonerar du kring att inte ta med Jordan Larsson nu när han dessutom sitter på läktaren, Berg alltså? Ja, nej, men alltså, så här var det med Marcus, att när vi tar ut den här truppen så har ju Mackan varit skadad betydligt kortare period, och han hade fått behandlingar som han räknade med skulle ta. Jag har inte riktigt tagit så bra som det skulle göra. Samtidigt då så har jag tagit ut ett antal mittfältare med, där jag har flera stycken, så utöver Zlatan, Robin Quaison och Alexander Isak, så spelar ju till exempel Dan Kulusevski och Emil Forsberg i princip forwards i sina klubblag idag. Så därför kände jag att jag hade täckning på forwardsidan, och då valde jag att inte den här gången ta med ytterligare en forward. Sebastian, lagkapten, hur känns det och hur ser du på startat VM-kval när egentligen EM ska vara din slutpunkt? Nej, lagkapten, som jag har sagt tidigare, de gånger jag har haft den äran, är man stolt över, såklart. Någonting som känns väldigt bra. Och vad gäller att starta ett VM-kval så är det ju såklart lite speciellt nu med tanke på att EM kommer i sommar, ett mästerskap, men det är vägen till ett nytt mästerskap som ska inledas nu. Men det har vi också tagit upp från början och varit väldigt tydliga med att det är här och nu. Det är det här som gäller. Det är otroligt viktiga matcher, och sen får vi ta EM-slutspelet när de är avklarade. Micke, varsågod. Janne, i och med truppen 26 spelare där, har Robin gett klartecken till spel, eller hur är statusen med honom? Robin Olsson? Ja, nej. Jag säger som jag brukar säga, jag har inte hunnit stämma av. Som spelarna är fortfarande kvar på planen, men jag har inte hört någonting annat. Så det utgår från att det är lugnt med Robin. Han har ju tränat de här dagarna och det har sett bra ut, så att jag utgår från att det inte ska vara några problem. Du kallar dig själv svamlande från din sida om rotationen där. Men kan du gå in på något sätt hur du resonerar alltså kring rotation? Innebär det att det som är bästa startelvan en dag
sen tar du inte ut det som kanske hade varit bästa starten för att ta hänsyn till. Nej, alltså det som är egentligen, det som är grejen, det är just att vi bara har två dagar emellan. Alltså det är ganska tajt och vissa spelare behöver mer återhämtning emellan. Och skulle jag spela då en elva idag så är jag inte alls säker på att det hade varit samma spelare kunde spela lika bra på söndag. Då kanske vissa mår bättre av att vila imorgon och spela på söndag och andra är längre fram för att spela imorgon. Och totalen, helheten och hur jag använder truppen blir totalt sett som jag tror då bättre helt enkelt. Och det är väl rotation då att man, och tittar man landslag totalt där ute i världen så är det ganska många som gör på det sättet. Man skiftar ett antal spelare mellan matcherna just utifrån slitage. Hur pigga de är, hur de ser ut. Så det är väl mer att jag egentligen för första gången resonerar i de termerna. Tidigare har vi väl egentligen kört första och sen så har vi fått se på nästa. Förutom i höstas när vi mötte Frankrike hemma här, då hade jag förutbestämt 5-6 byten mellan Frankrike och Portugal utifrån hur det ser ut då. Då gjorde en väldigt tydlig rotation. Så stor rotation kommer det inte bli nu. Men jag tänker lite i de termerna just att pigga spelare när det är dags för kick-off med två dagar mellan bara, så kan det vara bra att inte spela första matchen för några stycken. Vad ställer det för krav på dig i din kommunikation med spelarna? Måste du prata två matcher framåt med dem när du snackar med dem individuellt? Nej, alltså jag pratar med spelarna och förklarar hur jag tänker. De som jag känner behöver ha den informationen. Och visst är det så. Det är ett litet annat tänk än om man bara skulle säga att imorgon är det VM för någon. Nu ställer vi upp det allra bästa vi har och så kör vi in i väggen imorgon. Det här är ju ett annat tänk att hantera två matcher på KT på bästa sätt med de spelarna som finns tillgängliga. Patrik. Hej Sebastian, en fråga. Är det så att lagkaptenen bestämmer vem som ska ta frisparken eller inte? Nej, jag tror inte riktigt det funkar så. Vi får väl får du fråga Janne här, men skämt åsido, vi brukar väl ha ganska så tydliga direktiv vad gäller det. Sen är det ju fortfarande upp till, det kan ju vara 2-3 spelare som är involverade i de situationerna och sen får man komma överens på plan och olika avstånd och hur det känns och så vidare, så det ska nog inte vara något problem. Vad säger du som spelare om det som Janne pratar om rotationen? Är det så att man som spelare alltid vill, det säger ni alltid, man vill alltid spela oavsett vilket. Tycker du att det känns helt okej att få veta innan att du kan få spela en match men två dagar senare så spelar du inte? Alltså först och främst så, som spelare så funkar man ju så, man vill alltid spela. Det är någonstans, ligger i naturen och man tycker väl alltid att man är relativt fräsch själv, även om det kanske inte stämmer alla gånger. Sen vad gäller den andra frågan, alltså det är inte så att jag har fått någon besked att du gör tji eller så. Det vet inte jag hur Janne har resonerat med andra, men samtidigt tycker jag att du tittar på gruppen idag. Det är en härlig grupp vi har, det är tuff konkurrens och det finns spelare som kan bidra på olika sätt. Och såklart tätt matchande, då bara gilla läget och köra på, så får vi se vad som händer i nästa match. Jag tänkte fortsätta gärna på spåret rotation där. När du sätter den här på din kammare och tittar över hur du ska välja, utgår du från vilka motståndare det är och massa annat? Hur fungerar det? När man kan säga så här att jag skulle ju aldrig liksom chansa en uttagning så tillvida att jag tycker att ett lag ska vi vara bättre och därför så ska vi liksom chansa på något sätt. Utan det jag säger egentligen är att jag har ju så många bra spelare idag så att man kan lägga pusslet på lite olika sätt utan att självklart veta vilket som är det bästa sättet innan. Så har det varit delvis innan, men inte så tydligt som det är idag. Och då klart då väger man in massor så grejer. Men framförallt handlar det för mig om att de 11 som går ut ska vara 100% fräscha och pigga för att kunna spela matchen. Och det är väl den som är grundförutsättningen. Som fotbollsspelare så det finns ju vissa maskiner, Sebban och de här, men det finns ju många spelare som har tufft spelprogram där ute i Europa, har spelat väldigt många matcher och är slitna på olika sätt. Och några dagar längre vila på en spelare och den typen som har den bakgrunden med sig in kan betyda väldigt mycket. Men visst, jag har sagt innan, både när man tar ut ett lag och en trupp, så det är liksom ingen fast vetenskap, så jag kan inte säga exakt hur det går till. Men just det här tänket att jag tycker jag har så många bra alternativ och så många alternativa lösningar, det tycker jag är en tillgång för mig som förbundskapten att ha det. Och då vill jag kunna använda det kanske på ett litet annat sätt än vad jag gjort innan. Det kommer inte vara jättedramatiskt, men tänka lite annorlunda ibland när jag har möjlighet att göra det. Ja,
lite till om rotation. Med tanke på VM 2018 hade du, kändes det som i stort sett en bestämd startelva som nästan spelade så länge det inte var någon skada eller avstängning. Om vi tittar längre fram och du får behålla ungefär det här laget, och det finns ju några till utanför som kanske är högaktuella, kommer ju få se det i EM också med mer rotation. För du var ju inne på att du har ju en större konkurrens idag. Det är väl också, som du var inne på också precis, en viktig del i det här med rotation, att du känner att du har fler bra spelare. När du jämnar och spelar. Nej, men nu är nu och sen är sen, och det gäller verkligen i det här fallet. Alltså nu är ju den här uttagningen, den här samlingen. Hur det ser ut framåt i EM, då kan det ju vara andra förutsättningar. Det kommer till andra spelare som konkurrerar. Vi vet inte hur truppen kommer se ut och så vidare, hur balansen kommer vara i den. Och vi vet, och dessutom är det så ett mästerskap, så har du ytterligare någon dag mellan matcherna. Du har inte bara två dagar som det är nu, för det är en viktig del i det här egentligen. Så att, hur det ser ut framåt sommaren, det tar vi då. Men den här samlingen så har jag funderat och resonerat på det här sättet kanske. Har du haft en sån bredd i offensiven som du har nu? Den slagstyrkan? Nej, alltså tittar man, vi har ju haft många bra spelare innan, det är lätt att glömma det. Men det man tittar på mittfält och forward, så tycker jag att vi har en större bredd idag än vad vi har haft tidigare. Det tycker jag absolut. Och sen till sist också... Hur viktig kan den här, jag vet ju att det är resultatet och det är VM-kval och så, men de här matcherna är ju de sista innan du tar ut EM-truppen. Hur viktig kan det vara för vissa spelare? Är det viktigt att visa upp så här? Är det här viktigare än vad de gör i klubblaget i vår? Att de fungerar i det här, i ditt system? Det är en helhet, så det kan man inte säga alltså på det sättet exakt att det är vi. Men visst är det så att detta är ju, precis som du säger, de chanserna vi har, de här. Två kvalmatcherna som är resultatviktiga såklart, men även Estlandsmatchen. Så det är ju de matcherna spelarna har och visa upp sig i vårt sätt att spela. Det är, för mig är det klart viktigt. Men det är ju inte så att det är bara den här prestationen. Jag vet vad de gjort innan, hur kommer det se ut i klubblag och sådär. Men viktiga matcher resultatmässigt, det är ett VM-kval. Viktiga matcher som spelare visar upp sig, självklart. Simon, varsågod. Janne, det är en speciell samling. Det är liksom mycket som snurrar så där. Vi pratar om den här offensiva enorma bredden som du har. Zlatan är tillbaka, ett EM-slutspel i sommar. Det här och nu som Sebastian pratade om är ju ett credo i ditt ledarskap. Och det är inte VM-final imorgon, men det är första steget mot en VM-final. Har det funnits extra liksom skäl att trycka på här och nu inför Georgien just den här gången? Alltså jag tycker, nej, inte extra kanske, men jag har ju en tydlighet alltid när vi samlas, att oavsett vilka vi möter så är det extremt viktigt att liksom ta en sak i sänder. Så man inte trampar snett på vägen. Och därför att även om vi har tagit exemplen tidigare, men i vissa samlingar så har vi mött vid Malta först och sen mötte vi Spanien tre dagar senare. Vi pratade inte ett ord om Spanien förrän Malta-matchen var avklarad. Vi gjorde mål på två straffar, va? Vi vann med 3-4-0 nere här. Ja, dagen är då var på lördagen, så hela den veckan gick åt att jobba princip i vårt sätt att spela och förbereda oss för Malta. Och sen dagen efter då började vi prata om Spanien. Och det har varit vårt sätt att jobba hela tiden. Därför att är man inte fullt fokuserad så räcker det idag. Man kan möta nationer som ni i media ibland kan göra sig aldrig blåbärsnationer. Men ibland kan man säga så kanske i medialt att de där ska man ju slå sig. Ja, det kanske man ska på pappret, men fotbollsmatcher avgörs ute på planen. Alltså. Det är där man ska prestera, det är där man ska vinna matcher. Man gör det varken i konferensrum eller på andra ställen. Så att det gäller att vara tillräckligt bra. Tittar vi idag generellt ut i den stora världen, och jag har sagt det tidigare, så avstånden har, liksom, det har jämnats till. Alltså, lag idag, de flesta länder har landslag med helt professionella spelare, så de är vältränade. Man tar dem inte på fysiken längre som man kunde göra förr. De är organiserade, man har influenser. Nu pratar vi, det är en Schweiz, i den här gruppen är en Schweiz, en holländare och en fransman. Alltså i de här nationerna som vi kommer möta, som är förbundskapten. Alltså, så man har alltså en kunskap på ett sätt som gör att är det så att man inte gör det rätt, så blir det, då kan man trampa snett. Och det var ju inte roligt. Och därför har vi varit extremt tydliga i det här. Och sen om jag har varit mer tydlig den här gången, det ska jag låta vara osagt. Men det är väldigt, väldigt tydligt vad som gäller, att vi gör det i rätt ordning. Disco. En fråga till
Sebastian, dina intryck av Zlatan så här långt? Är det samma gamla Zlatan som kommer tillbaka eller är det någon förändring? Det känns ju som att man kanske har intagit en lite mer ödmjuk approach här. Om man... Jag vet inte så mycket om det handlar om det, utan du frågar ju också mig som har spenderat väldigt många matcher och samlingar tillsammans med Zlatan, så det blir ju kanske inte en så konstig grej för mig att se han i gruppen igen. Utan det kanske är lite mer annorlunda för de yngre spelarna som inte har upplevt det tidigare. Men nej, han har kommit in, smält in i gruppen. Jag tror också han känner, om ni skulle fråga honom, att det här är en grupp som mår bra och väldigt enkel och välkomnande grupp. Så inga konstigheter så. Sen är det klart att du ser en tydlig vilja hos honom att komma in i sättet vi spelar fotboll på. Hur ska han få ut sina kvaliteter i vårt sätt att spela fotboll? Och det tycker jag man har märkt. Liksom. Det är frågor och säkert många samtal med Janne, men även gentemot oss andra spelare. Och, det handlar ju om att få ut alla olika spelares personliga kvaliteter i vårt sätt att spela. Så att, ja, det tycker jag man har märkt. Och Sebastian, en fråga till er båda, och det handlar inte bara om er som fotbollsprofiler, men det är ett år med pandemin nu, och när det här eländet äntligen är över, hur tror ni att ni kommer se tillbaks på den här perioden? Och fråga två, är det någonting i ett sätt att leva som ni tror att ni kommer ta med er och fortsätta med? Nej, men alltså det är ju, jag har ju haft den stora lyckan att ingen i min närhet som har varit jättesjuk eller som har avlidit på det sättet. Så att, och det är jag jätteglad för. Min mor och mina svärföräldrar så där, som är i kritisk ålder, så har klarat sig, vilket är jätteskönt. Så utifrån det perspektivet så har jag inget personligt hemskt minne som jag kommer ta med mig från den här tiden. Däremot så har det ju varit ett år som och just med tanke på att så många har avlidit och så många hårt har drabbat många, så har jag ju ibland tänkt att vad tråkigt det är, liksom, det är inte lika roligt att vara förbundskapten. Men samtidigt får man vara väldigt ödmjuk i det. Alltså det är så många som har drabbats, så att man får ju ha lite tråkigare i världens bästa jobb, så får jag leva med det. Men det har varit ett arbetsmässigt och tråkigare år helt enkelt. Färre matcher, färre resor, se på spelare och sådär. Så det är väl den delen. Och sen titta tillbaka så tror jag att alltså, det här med att tvätta händerna, vad kommer man ändra? Jag tror man kommer sprita händerna i framtiden också. Alltså, jag tror det är en sån där grej som jag har märkt man tar med. Det kommer jag nog göra resten av livet. Man kommer gå och sprita händerna, och det är ju klart att det, så då kommer man komma ihåg det här året. Jag är dessutom, jag kramas inte så ofta, så därför har jag klarat mig det här. Jag tycker inte det är lika roligt att krama som så många andra. Min fru brukar skälla på mig och barnen. Det är väl de jag kramar ungefär normalt. Men, så att jag har ju märkt att jag har sluppit kramas lika mycket. Men det är väl sån grej också. Hur ska det bli med den kontakten framöver? Det här att man hälsar och tar i hand och sådär. Det ska bli... Jag kommer ju komma tillbaka till det igen. Jag är inte så säker på det. Alltså jag är inte så säker på att det här närheten rent fysiskt kommer vara på samma sätt. Men sprita händerna är en sån grej som jag själv har reflekterat över. Att det sitter bara i ryggmärgen och att det kommer man ta med sig från det här året. Det var ett väldigt långt svar, jag vet inte om det är något sånt du ville ha, men där någonstans är jag när man funderar på det. Martin Fofskan, han skulle svara. Oj, förlåt. Jaha. Jag ber om ursäkt, Sebastian, det var inte meningen. Nej, men jag kan väl instämma i det som Janne sa, att jag personligen har också klarat mig bra från nära och kära som har drabbats, att de inte har drabbats väldigt allvarligt. Sen lever du med dagligen det hemska, du ser alla siffror, hur det påverkar människor. Och det är klart att det kommer sätta sina spår, det är ingen tvekan om saken. Exakt vad det blir, det vet jag inte. Man hör ju sig själv tjata på barnen där hemma konstant så fort de har lämnat huset och kommer hem, att det ska tvättas och det ska donas. Och det hoppas jag väl att man orkar fortsätta tjata på, för det är ju någonting positivt. Sen kanske eventuellt det här med resandet som icke-nödvändiga saker. Hur kommer man att tänka på det i framtiden? Jag vet inte. Eventuellt en sån sak som kanske kan förändras lite grann. Nu, Martin, varsågod. Janne, nu när du har fått in Zlatan i verksamheten också och inte bara träffat honom i möten, vad det som Sebastian var inne på, vad märker du, hur har han kommit in i tänket kring spelet och så vidare? Ja, så alltså det är väl svårt att utvärdera egentligen på två träningar, men man kan väl säga att det vi gör, så han är ju precis som de andra spelarna som kring väldigt nyfiken och frågas och diskuterar. Sebastian och han gick och diskuterade då till exempel och sådär. Så att
och fråga de som varit med innan och vill ju lära sig vårt sätt att spela på. För att det är ju liksom vårt sätt, som jag sagt, att han kom in och ska vara med och bidra i vårt sätt att spela med sina egenskaper. Så jag tycker det har varit jättebra. Inga konstigheter alls, utan det har varit bra. Men som sagt, det är bara två dagar och man kanske inte ska begära på två dagar att allting ska bli rätt med en gång på det sättet. Samtidigt så våra grunder, hoppas och tror jag, är så pass tydliga så att han redan, om han blir uttagen imorgon, känner sig trygg att gå ut och spela. Det är jag ganska övertygad. Med tanke på hans skadebakgrund, vad vet du om hur mycket du kommer kunna matcha honom om du skulle vilja det? Vi kommer att prata om det. Det är väl en sån grej när vi pratar kring att prata innan. Hur mycket ska man spela och inte spela beroende på det? Och det får ni se liksom hur det blir efterhand. Andreas Granqvist, han ska inte spela, men hur har du fått några svar av honom hittills på träning? Hur har han sett ut? Ja, så han som vanligt när vi spelade igår 6-6 så gapar och skriker han som vanligt och klarar sig jättebra i det spelet, vilket är. Jag såg honom förra veckan då, när jag såg honom spela, så såg jag den gamla granen, även om det var en träningsmatch på Olympia. Det höll ju på att blåsa båt fullständigt i snöstorm. Jag har inte frutit så mycket på länge, kan jag säga. Men det var ändå den gamla granen. Nu när han är med här så tror jag ingen kan säga oj, det är en ringrostig spelare som inte har varit med. Utan han fyllde en plats i den här truppen idag. Sen om han skulle fylla en plats i en startelva, det är en helt annan fråga. Och det är det jag hoppas, att de här 10 dagarna bidrar till att han får med sig den kicken. För att en Granqvist i full form och igång, det skulle vara en tillgång för vårt landslag såklart. Varsågod. Hur ser ni på motståndet imorgon? Och frågan är till båda. Nej, vi har tittat en del på dem. Det är ju ett lag som har ett antal tekniskt individuellt skickliga spelare som vill spela sig fram i planen och har kvalitet i det spelet. Har ju inte gjort några jätteresultat på det sättet att de missade ju att ta sig till Nations eller till EM via Nations League då, finalen där. Så att de är ändå nära att komma med till ett EM. Men ett lag, en nation som är lägre rankad men som ska behandlas med allra största respekten, som alltid, som jag sagt innan. Bytt förbundskapten, alltid lite störande på det sättet att det kan hända grejer. Samtidigt så har han ju bara 2 dagar på sig också att göra de förändringarna som han vill göra i så fall. Så vi får se lite hur de kommer se ut imorgon, och därför har vi har visat bilder både på deras försvars och på deras anfallsspel som vi alltid gör och pratat lite kring det. Men spelarna har fått ganska lite information utifrån det sättet. Vi brukar säga att vi inte är helt säkra på hur det kommer bli, så brukar vi inte delge så mycket. Men lite har de fått se att det finns skickliga spelare. Men sen har vi framförallt då jobbat på våra egna grundprinciper de här dagarna. Det är där vi har lagt huvudfokuset. Det var egentligen, du får gärna svara om du har något. Jag vet inte om det finns så mycket att tillägga till det. Det var väl ungefär så. Det är ungefär så. Hittar du mer är det bra. Anna, varsågod. Fråga till Janne. Det är tvära kast mellan ämnena här. Men jag spinner vidare lite på den första frågan som Olof ställde om Jordan Larsson. Henrik Larsson har ju talat sig för Fotboll Direkt. Och han menar på att Jordan har varit en av de svenska anfallarna som har liksom haft bäst form. Och han tycker att det är svårt att förbise honom. Vad tycker du och tänker kring det? Om Henrik Larsson tycker det så är det helt upp till honom att tycka det. Jag har inga problem med vad han tycker eller någon annan tycker. 2, vi tycker ju att det är den och jag ytterst i den konkurrenssituation som finns på Fova. Så just den här gången är han inte med. Däremot är det jätteroligt att det går bra för Jordan och att han gör det bra. Så att han var med i höstas och att med på januari-turné tidigare som skulle lära känna honom som spelare. Så att jätteroligt att hoppas att han fortsätter ta för sig där borta. Sen som sagt, i den konkurrenssituation vi hade den här gången så var det min värdering. Och återigen, vem eller vad eller vad de heter eller hur det är de som tycker något annat, de får jättegärna tycka det i det här fallet, Henke. Det har jag all respekt för. Fråga 2 då, om startelvan. Har du den klart för liksom i dagsläget och hur många öppna platser i så fall liksom resonerar du kring? Nej, det är ganska klar i huvudet, men jag vill alltid stämma av medicinska teamet först och sen fundera lite under eftermiddagen. Spelarna får alltid, i princip alltid, om det inte är något väldigt konstigt, så får de en kvällen innan. Så de kommer få den ikväll när vi har matchgenomgång. Men det ska landa det sista i huvudet lite och framförallt få då ett okej från medicinerna här att allting går bra efter träningen. Janne, hur mycket av din ursprungsplan som du hade inför den här samlingen har förstörts med tanke på Marcus Bergs skada? Nej, så det är egentligen så här att tittar man
varje samling vi har så händer nästan någonting. Och därför så, det som jag brukar säga, det är därför jag säger nu i laget klart. Ja, fast jag vill ändå, jag tar inte ut laget förrän jag behöver ta ut det, för det händer alltid grejer på vägen. Så att utifrån ursprungsplanen så var det inte så att jag sett att den elvan ska spela då och den då. Det är först när vi har samlats, vi har fått in alla spelarna, vi sätter oss, vi värderar, och det är också därför vi tar ut 26 spelare. Oftast, det är inte så många som 26, några är med som specialfall, men kanske 24-25, därför att det är alltid någon som det är något som det händer med. Så jag kan inte säga att någon ursprungsplan har fördärvats på det sättet. Däremot får jag parera, men det får jag alltid göra i den här rollen. Klart mycket spekulationer också om vem som ska starta bredvid Zlatan Ibrahimovic uppe på topp, om han nu spelar. Du kommer ju inte bekräfta det. Men vad vill du se av din anfallsduo? Nej, så oavsett vilka spelare så har vi jättebra forwards i den här truppen. Och det är klart att de tillsammans, vi spelar med två forwards, och då, att man använder varandra på ett bra sätt i spelet, att man hittar kombinationer. Det är klart, har man tränat ihop en gång ett anfallspass 20 minuter som idag, så kan man ju inte begära att allting är vältajmat och sitter. Men visst är det så att jag vill att de tillsammans ska ställa till oreda för motståndarna. Det är ju forwards yttersta uppgift i anfallsspel. Och i försvarsspel, ta första stöten i försvarsspelet. Så att det är egentligen inget konstigt oavsett om Zlatan skulle spela och vem han spelar med, utan det är egentligen samma grundkrav som finns. Men så är det klart att det blir olika beroende på vilka spelartyper det är. Att Sebastian Larsson sitter här som lagkapten är väl en klar indikation på att han kommer starta i alla fall? Eller? Jo, det ska han. Ja, nej, men då såg vi det i Nations League i höstas bland annat, att när Sebastian spelar till höger på mittfältet så kanske vi såg en Kulusevski uppe på topp. Hur troligt är det imorgon? Ja, imorgon får du se det. Sebban kanske spelar på topp. Det vet man inte. Det kan hända grejer här. Nej, du får se det imorgon. Så att jag vill börja prata i de termerna så avslöjar jag hur vi ska spela. Det vill jag inte göra. Utan ni får se imorgon hur det ser ut helt enkelt. Men det finns bra konkurrens och bra spelare att välja på. Och det är ju jättebra för mig som förbundskapten att det finns det. Bara en sista också till Sebastian. Nu var det ju ett tag sedan Allsvenskan slutade i december. När jag spelade Svenska Cupen och så. Men hur är det med matchtempot? Bra känns det som. Jag vet inte exakt hur många matcher det har blivit nu, men totalt en 7-8 stycken tror jag. Ganska många 90 minuter och har kunnat kört på hela tiden, så att det fysiska ska inte vara några som helst problem. Olof, varsågod. Börja med en till Sebastian. Det här är ju starten på man vill till Qatar, och när Norge inleder sitt VM-kval i kväll så kommer de liksom göra en protest, spelartruppen markera för att sätta tryck på FIFA och Qatar, apropå omständigheterna kring gästarbetar bland annat. Efter initiativ från Ståle Solbacken, nye förbundskapten, hur ser du på att ni skulle göra någonting för att markera? För det första är det väl bra att det gör saker, tycker jag, mot såna här grundläggande rättigheter som ska finnas i världen. Sen vet jag inte exakt vad det är Norge ska göra. Jag har också läst att de planerar någonting, och det är jättebra. Från vårt håll så är det ju som så att förbundet har ju haft en policy och en linje under 5 års tid nu, och har valt att föra dialoger, att belysa, att prata, och det är någonting som liksom vi alla står bakom. Som jag sa, det är grundläggande saker, och det är förbundets linje, förbundets policy, och vi står alla bakom den. Och sen om det eventuellt tillkommer andra saker i framtiden, då får vi ta dem då. Men min grundinställning är väl som alla såna här saker, att det är väldigt bra om folk gör saker. Och sen exakt vilken väg man väljer, det får varje nation och varje förbund bestämma och diskutera själva. Det är ju ett gäng landslagsspelare, jag tror du är med också, skriver under om villkorstrappan. Där gör ni ju någonting som liksom kanske inte är sanktionerat. Vad hindrar jag för att göra någonting här för att inte följa förbundets linje rakt? Nej, det finns väl ingenting som hindrar oss, utan det är väl snarare så att den här linjen har funnits. Och man kan väl gå väldigt många olika vägar när det gäller att man vill förbättra saker och ting i världen. För att du gör en sak eller en annan sak behöver inte betyda att du inte står bakom det eller att du inte tycker någonting. Som jag sa tidigare, alla nationer och förbund får välja sin egen väg. Och hur man, det viktiga är väl att man belyser saker och ting som handlar om mänskliga rättigheter. Och där tror jag helt säker på, vem du än frågar så står man bakom sådana saker till 100%. Sen kan man alltid diskutera exakt vad man gör eller hur man ska göra det. Kan man göra mer eller mindre? Men att vi står bakom sådana saker, det är ingen tvekan. En
fråga till Janne och sen igen till Seb också. Janne, Zlatan sa i måndags att du hade sagt till honom att du vill vinna VM och EM. Har du... Du brukar ju säga att du är ingen drömmar, du jobbar. Har du höjt ribban eller? Nej, jag sa han verkligen så? Ja. Jag tror han sa att han vill vinna. Jag sa nog inte att jag... Jo, han pratade om att han tyckte att du var sån vinnare och att du hade visat det genom att säga det. Men ni sen sa i Milano, det stannar vi emellan. Ibland eller ibland. Nej, men alltså, för mig, jag har aldrig uttryckt det på det sättet jag kan minnas. Men däremot vill jag vinna allting jag är med i. Och det är ju en konsekvens av det såklart, att man vill det. Men för mig handlar ju, det är ju processen, precis som jag sa i måndags med. Processen för mig är intressant, att ta saker och ting i rätt ordning. Och, så att... Jag får nog ta det med honom, för jag är inte riktigt säker, men jag kan väl ha sagt det då, säger han så, men jag uppfattar inte att han så. Däremot sa han själv att han gärna vill vinna EM, och han, men det finns ingen motsättning i det, skulle vi vinna, jag är jätteglad, men som sagt, vägen dit är ju den intressanta. Jag tror inte han sa det här uppe, jag tror han sa det till Fokuskanalen eller så, till Radiosport. Ja. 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 En fråga till Seb, dels att Zlatan visar att man kan spela väldigt länge, och han siktar ju själv, säger han nu, på VM också, och att ni inleder ett VM-kval. Är det fortfarande så att EM är slutstationen för dig i landslaget, eller ser du helt plötsligt längre? Det är dessutom inte så långt mellan EM och VM nu. Ja, alltså varje spelare får ju ta sina beslut, och jag kommer liksom inte ändra mig på grund av någon annan spelare. Det är fantastiskt det Zlatan gör i den åldern, och all respekt för det. Om han nu siktar på ett VM och den åldern han eventuellt är i den åldern kommer nog inte jag spela några VM i varje fall, det kan jag säga. Så min, det har inte ändrats, det är väl grundtanken. Samtidigt så är det, som vi var inne på tidigare, nu startar ett VM-kval. Det är VM-kvalmatcher, men det spelar liksom inte så stor roll, utan det är en tävlingsmatch för Sverige. Vare sig när min landslagskarriär tar slut. Det är en kvalmatch, en tävlingsmatch imorgon, det är det enda som är viktigt. Annars är det väl samma tankar som tidigare. Fråga till både Janne och Sebastian med anledning av det här med Qatar. Michaela Schifrina, USA:s alpina stjärna, pratade om inför VM eller OS i Peking där med att atleter ofta måste på något vis välja mellan sitt jobb och sin moral. Man ska åka dit och tävla där, dit man egentligen inte vill åka. Det var ett fotbolls-VM i Ryssland nyss och det är VM i Qatar nyss. Hur ser ni på det här att mästerskap hamnar i den här typen av länder hela tiden? Nej, alltså för mig är det någonstans så att vi håller ju på med den sportsliga delen och vi måste ägna oss åt det sportsliga. Sen hör ju idrott och politik ihop, vi är ju en del av ett samhälle på olika sätt, och som Sebastian säger, kan vi på olika sätt bidra eller sådär, så är det klart att vi ska göra det. Jag har också uttryckt väldigt tydligt vad jag tycker om det här Qatar och skulle själv varit med på möten där nere och sådär, så att jag får få se och kunna liksom, jag tror också att vi har varit i Qatar, tror jag, som jag sagt innan, tror jag egentligen är bra. Sen exakt vad det får effekt, det vet jag inte, men på något sätt att ett landslag är där så belyses det sådär. Och det där kan man diskutera fram och tillbaka. Men jag tycker inte man väljer på moral och på den delen, utan det finns ju moral med. Men samtidigt är vi ju faktiskt idrottsmän och idrottsledare, och det är trots allt det vi ska hålla på med. Så att, sen blir det rörigt ibland, jag håller med om det. Det blir rörigt ibland, det kan vara svårt. Just processerna, hur det går till när de här nationerna får mästerskapen, det har jag ju ingen insyn i, men visst är det så att man kan undra ibland hur det har blivit som det har blivit. Nu är det så väldigt många år sedan vi pratar Qatar, då var vi samma med Ryssland, så att det är liksom, jag tror ju inte att man kan, jag tror det är väldigt svårt att stoppa den, att man skulle liksom kunna få stopp på ett VM i Qatar, utan vi får nog acceptera att det är på det sättet, eller vi får acceptera att det är på det, och så fortsätta på det sättet som jag tycker förbundet har gjort bra, för man ska också veta om Norge nu gå ut och välja den här vägen just nu, så precis som Sebastian säger så är det deras val, och det är väl bra om de belyser det på ett annat sätt. Men Svenska fotbollsförbundet har ju faktiskt ett antal år på olika sätt belyst och försökt påverka. Återigen, hur mycket det har gett resultat eller inte, det kan jag inte värdera eller bedöma. Du har nästan svarat. Men det är klart att jag tror väl någonstans att det viktiga är att du säger vad du tycker och säger vad du står för, precis som vi gör här och nu. Sen kan du alltid diskutera hur långt ska man gå, eller vad ska man göra, vad ska man inte göra. Bojkotter hit och dit. Det är klart att det är svåra frågor, och ibland som spelare så hamnar man ju i ett läge där du måste fundera och diskutera hur ska vi gå tillväga. Men i slutändan är du del av en fotbolls
vad ska man kalla det, industri som i det här fallet förlägger mästerskap till olika ställen. Och för mig personligen är det absolut viktigast att säga vad man tycker liksom. Och det tror jag säkert ni får väldigt ärliga svar av alla vad gäller såna här saker och mänskliga rättigheter. Just om att det går i Qatar, nu menar jag mer av det som pågår där nere. Och det är klart att det är saker som inte ska pågå, det som rapporteras. Att arbetare och allt vad det nu är, mänskliga rättigheter, det är ju förkastligt, punkt slut. Men man kan ju säga så här, och det tycker jag också man får på något sätt värdera, att vi har ju en riktning i det vi gör. Jag tycker det här gänget, pratar Sebastian, killar med jättebra värderingar, så bra grundsyn till hur man ska ha det och sådär i en värld, så det får inte finnas någon som helst tvekan i den delen. Däremot är det så att hela världen, alltså, vi har diplomatiska förbindelser med Qatar, vi har massvis av svenska företag som har samarbete, som tjänar pengar på Qatar, vi har så mycket annat, och att vi då ska stå här eller sitta här och liksom ta ställning jättetydligt i någon riktning. Vi kan ta ställning, vi tycker det är förkastligt, men vi kan inte stå för hela moralen själva, utan då får nog många andra se sig i spegeln också, tycker jag. På betydligt högre nivå. Då ser det tomt ut på händer. Ja, där kom den sista. Simon, varsågod. Ja, ursäkta, jag driver åt allsvenskan, Sebastian. Du har Blåvitt plockat hem då, Marcus Berg, Oskar Wendt, något jag kollat på en kvart, så kanske någon mer. Men du som vet, vad är avgörande för om en sån här hemvändare då som har passerat 30 liksom lyckas i allsvenskan? Vilka svårigheter upplevde du? Vad är nyckeln för att det ska bli en bra hemkomst? Nej, men i grund och botten så ska du väl komma hem och spela fotboll av rätt anledning. Liksom. Att du känner att du har någonting att bidra med, om vi pratar liksom resultat och prestationsmässigt. Det var något som var väldigt viktigt för mig när jag valde att jag ville hem till allsvenskan. Det var liksom att jag ville känna att jag kunde bidra fortfarande. Jag ville inte att det skulle vara för sent. Så för mig är väl det absolut viktigaste. Titta på oss. Micke kom förra året. Bidrog otroligt mycket och gör det väldigt bra. Jag är säker på att Mackan kommer göra det väldigt bra. Oscar, som du säger. Det skapar ett intresse. Det blir intressant och härligt. Förhoppningsvis den dagen vi kan få tillbaka publik i allsvenskan, så blir det ett himla drag igen.